Vid femtiden på eftermiddagen så fick polisen ett larm om att det var bråk i lägenheten. Och de tog sig då hit och upptäckte att det var kraftig rökutveckling från bostaden. Man skickade efter räddningspersonal och ambulans. Rökdykare lyckades senare ta sig in i lägenheten och via ett fönster på tredje våningen här uppe fick man även ut Lars-Inge Svartenbrands hustru som har klarat sig utan några skador. Vi fick ett larm om brand i byggnad vid 18-tiden som var inringt av polisen då. Och då kom vi hit på plats ungefär 5 minuter efter larmet och det första vi fick göra var att kontakta polisen då, eftersom det var en speciell omständighet med det här larmet då. Så vi fick bekräfta att det var rökigt, ingen eld vad vi visste då. Men vi hade en kvinna som satt i fönstret på tredje våningen som vi prioriterade och fick ner via våran stegbil då. Så. Polisen rubricerar ärendet som misstänkt mordbrand i nuläget. Hustrun har medtagits för förhör. Hon är dock inte misstänkt för någon form av brott. Svartenbrand tillbringade närmare 40 år av sitt liv bakom galler. De många våldsdåden, rånen och rymningarna gjorde honom ökänd och han har kallats landets farligaste förbrytare, fruktad av polisen. 1967 dömdes Svartenbrand till fängelse för första gången. Men medialt känd blev han först i samband med den spektakulära massrymningen från Kumlabunkern i augusti 1972. I februari 2015 berättade Lars Carlander i Expressen om sin kamp mot elakartad prostatacancer. Dessförinnan, i april 2014, släpptes han från fängelset i Sala där han avtjänade ett 5 år långt fängelsestraff för rånen 2009 mot en butik i Bromma och mot Swedbank i Center där han beväpnad med automatvapen tvingade till sig pengar. Jag förlorar aldrig min goda humör igen. Det har jag återvunnit. Jag kom in i det här 1962. Så du var väl född då, men inte du. Nej, du ser. Och så tänker man, vad gör den här levande fossilen här ute då? Bland oss. Men jag gillar ju det här när du frågar, vad ska du göra nu då, säger han. Och då svarar jag korrekt då. Det är nedslående statistik. Men låt ej hoppet fara. Under sina 40 år i fängelse förkovrade han sig i spirituell litteratur. Och han levde också länge som buddhistisk munk. Lars-Inge Carlander, tidigare Svartenbrant, blev 70 år gammal.